Ska du skriva bra dialog så måste du skriva asymmetrisk dialog. Och vad betyder det? Det ska du få reda på här. Men innan dess, prenumerera så missar du inte nästa eller nästnästa eller nästnästnästa avsnitt. Jättebra va? Nu kör vi! I början när man skriver dialog så skriver man ofta symmetrisk dialog. Men så pratar ju inte vi människor. Det finns en poesi i språket när det är asymmetriskt. Och det uppfattar vi författare först när vi börjar skriva ordentligt. När vi börjar skriva mycket dialog, när vi börjar skriva många romaner, då börjar vi inse att ja, så här pratar ju människor och vi blir mer uppmärksamma på dialog omkring oss. För dialog är inte symmetrisk, alltså den passar inte ihop. Den är inte alltid logisk utan den är splittrad, asymmetrisk och det är när vi ska kan skriva asymmetrisk dialog som läsare uppfattar dialogen som väldigt levande. Till exempel om någon säger hej, det är inte alltid någon svarar med ett hej. Om jag frågar min son, vill du ha lasagne? Då kommer han nio gånger av tio inte svara direkt på den frågan utan han kommer antagligen säga något i stil med, vad ja, finns det mer? Det är så lätt när man skriver dialog att det blir fråga, svar, fråga, svar, att det blir symmetriskt. Men så funkar inte språket. Och varför inte det? Därför att vi människor, vi befinner oss ofta i vår egen värld. Vi lyssnar inte så aktivt alltid på vad som sägs. Vi är inne i oss själva. Språket kommer utifrån den situation vi är och den vi vill vara. Och det här med människor som inte lyssnar på varandra, det är ofta det som skapar stor poesi och stor komik i dramatik eller filmmanus eller Romaner. Någon kan säga Ja, jag har väldigt ont om tid. Och då kan svaret bli Ja, men jag har väldigt många klockor. Vill du låna en? Jag har ingenting med varandra att göra. Den andra har inte lyssnat. Någon annan kanske säger Jag vill vara fred, men ingen lyssnar på mig. Ja, men jag lyssnar på dig. Jag är med dig hela dagarna. Vad är det här för personer egentligen? Någon kanske säger Jag vill vara originell. Ja, det vill jag med. Jag vill vara som du. Väldigt kul. Väldigt asymmetriskt. Så pratar vi människor. Nu ska du få testa det här med asymmetrisk dialog i en övning. Här har jag skrivit en väldigt symmetrisk dialog. Det är fråga, svar och de lyssnar väldigt mycket på varandra. Ditt jobb är att fortsätta på dialogen och göra den mer realistisk. Ja, jobba mer med missuppfattning med folk som inte lyssnar på djupet, det vill säga jobba mer med asymmetri. Nu har vi pratat om asymmetri i dialog och asymmetri kan ju finnas även i tankar förstås, när människor tänker saker och ting i inre monologer i romaner eller i dramatik eller i ett filmmanus. Det är ju så att dialog består av pauser, felsägningar, infall och det här ska du ta tillvara när du skriver dialog eller inre monolog. Lycka till med romanen!